Vänder vi till Linda som står här, beredd med lite sommarväder. Just precis. Och börjar med utgångsläget idag. Temperaturen stiger ju snabbt nu. Solen går upp tidigt och har redan börjat värma på. Så att det här är aktuella temperaturer nu för strax före 8:30. Så att 22 grader har temperaturen redan kommit upp i landets norra delar. Och det är här vi kommer hitta de högsta temperaturerna idag. Är man ledig så kanske man vill ge sig ut och bada. Det har ju redan på en del platser blivit lite varmare i vattnet i alla fall. Och om vi gör några nedslag på badorter runt om i landet och börjar i södra Sverige. Tylösand, här har vi de här regnskurarna som drar in under dagen. Och i samband med de ganska blygsamma temperaturer så är ingen riktigt badväder där. 15, i luften 16. Är det 16 grader? Ja, det här är lufttemperaturen. Så att ingen riktigt badväder där. Hållö, här har skurarna dragit bort fram på dagen, men det är ganska mycket moln. Men temperaturen stiger ändå upp mot 19-20 grader. Och Lysingsbadet i de östra delarna här, här kommer molnen dra in och kanske att det kommer någon regnskur senare under eftermiddagen. Man passar på tidigt där då. Ja. Tar vi oss längre norrut, Varamon. Här har vi också de här regnskurarna som ligger norra Vättern. 14 grader, 14-15 grader. Vid Vänern, Sandvikarna, också där. Regnskurarna som vi har under dagen, 14-15 grader. Men Sandhamn, här har vi mest bara tunna slöjmoln. Soligt eller lättare molnighet. Och, ja, kommer man ut liksom i kustbandet nära kusten så är det ju lite lägre temperaturer än inåt land. Så runt 20 grader kan man nog räkna med här. Men här i vårt område där kan jag säga att där mätte vi ändå temperaturen i vattnet och det var ju 20 grader redan där. Ja, i juni. Ja. Det tycker jag är otroligt. Ja, det har ju varit varmt en tid nu. Så att vattnet har ju hunnit värmas upp faktiskt. Här har vi vinnarna. Här har vi dagens vinnare om man gillar sol och värme och om man vill vara på stranden. Gullviks havsbad, då är vi ute vid kusten. Lite lägre temperaturer men dryga 20 grader och det är ju riktigt soligt. Kommer vi inåt land, då blir det högre temperaturer. 27-28 grader får vi säkert se vid Sandviken. Soligt eller växlande molnighet med lite stackmoln som växer till. Och Pite havsbad, även här kan nog temperaturen komma upp i 27 grader. Där ligger vinden på från det hållet, så att det blir nog varmt även ute vid kusten där. Mm, vi ska koppla upp oss mot Pite havsbad lite senare. Får vi kolla hur väl det stämmer då? Det ska jag göra. Ja, kanske vi får en havstemperatur också. Ja, vi hoppas det. Tack snälla Linda. Tack själva.